Himmel och helvete kan snäga om liv och död. Himmel och helvete, spöen och vinerbröd. Mega välkommen till Himmel och helvete, där jag, Kirsten Tobias, psychic medium och Jyllands mest eftersökta personer, sitter och dösnäcker lite med en gäst. Dagens gäst, det kan man säga, det är som en liten, som en doldis kändis. Du vet, han är som det där finska fyllot på torget, du vet, han som har armen i mitella och en chef med tre ben. Alla har sett honom, men inte så många vet vad han heter. Han ser i alla fall ut som en kortisonpumpad vinsvån, och han har varit både statsminister och fotbollsproffs. Mina damer och herrar, dagens gäst är Johan Pettersson. Käften, jävla dansk. Ja, vad fan är det? Du sa ju finne, jag kan vara finne. Ja, men pisse välkommen hit. Helvete, vad lång du är. Ja, jag vet. Jag får inte plats här nästan. Nej, hur fan lång är du? 3,98? Nej, 197. Det räcker med 197. Ta 197 det. Centimeter? Ja. Jag må bara kolla med dig, Johan, innan vi börjar här nu. Jag läste... Har vi inte börjat alltså? Ja, men vi är mjukast där. Ja. Jag läste om din födelse. Jaha. Ja, du var tydligen 98 centimeter lång och vägde 26 kilo. Är det något som är sant, eller är det något bara som jag har fått för mig på fyllen? Har du sett Riket? Yeah, från Triers, den långa bebisen. Yeah. Det var min första tv-roll. Vad är du? Det var jag. Helvete. Ja, det var inget stort genomslag. Jag fick inte så mycket jobb sen. Det dröjde till 92 till nästa jobb. Yeah. Med tanke på hur lång du är, skulle du kunna tänka dig att vara ihop med en tjej som är 90 centimeter lång, med 72 utan klackar, och 56 när hon inte lyfter på. Jag är så dålig på matte. Vad sa du nu? 92 lång. Ja, du är dyngräk, jag säger det. Är det koronen som har... Det är matematik. Vad sa du nu? 90... Skulle du kunna tänka dig ihop med en tjej som var 56 centimeter lång? 56. Typ så här lång. Typ så här, som Pernilla Wahlgren. Lätt. Så att om ni går på stan och ni ska hålla handen, då hänger hon och dinglar i din hand bara. Ja, eller i fickan, eller... Du kan ha Pernilla Wahlgren i fickan. Ja. Pernilla, ska vi äta lunch nu? Så man inte trampar på henne. Du ser ju jävligt stor och stark ut. Mm. Ja. Kortisonstinn, sa du, va? Ja, det var... Svullen. Ja, men du ser ändå jävligt stark ut. Ja, det är bra. För jag har några vittnen som behöver tas hand om. Ja. Är det något du skulle kunna hjälpa mig med? Ja, alltså, nu har jag ju ett kontrakt med Discovery. Yeah. Men om det går ut och jag inte får det förnyat, då måste jag ju se till andra arbetstillfällen. Då kan vi höras då. Ja, självklart. Sjufan, det kommer nya vittnen hela tiden. Ja. Du är född i Malmö. Yeah. Ja. När du kom ut. Ja. Dina första ord, var det fubik och falafel? Ja, men jag pratade ju halvdanska när jag föddes. Men när flyttade du från Malmö? Det var länge sedan. Ja. Ska jag säga ett årtal? Nej, bara hur gammal du var? Jag var 6 år kanske. Så du kan egentligen snäga skånsk? Nej, inte trovärdigt. Inte så skånskar tycker att jag är trovärdig. Eller danskar. Men säg något på skånsk vi får höra. Så alla skåningar får säga, fy fan, han snäger pissar ut. Ja, men jag är född i Malmö. Det är lite som att du hade lite problem här uppe. Född i Malmö, hallå? Ja, jag är från Skåne. Nej, där brister det. Där tappar jag det. Den första, det var som varvsarbete. Ja, men det är bättre att ta i sån. Ja, riktigt sån bred skånska är ju lättare. Ja, jag tycker det låter jävligt bra det. Vi får se om någon skriver några kommentarer här under. Och om det är trovärdigt eller inte. Du har aldrig sökt sceniskolan? Nej. Nej, det har du inte gjort. Men om du hade gjort det, vilken text hade du valt då? Hade du kanske tagit något från Dr. Mugg att hålla en bajskorv ligga? Det är frågan. Stopp där, det är så fort, Dr. Mugg! Tack så mycket. Tack ska ni ha. Gick jag vidare? Nej, okej. Jag hittar ut själv. Din karriär, den städade ju med Disney-klubben. Mm. Ja? Vilken av alla Disney-karaktärer hatar du mest? Vilka jag hatar mest? Ja. Jag kan bara... Jag hatar Benjamin Syscher. Alltså? Alltså den jävla liden och präktig. Fan, ibland jag önskar att jag hade, du vet, sån här racket som ser ut som en badmintonracket med el i. Ska bara, Benjamin, Benjamin. Pss. Men hur ofta...
Stöter du på Benjamin? Nej, jag stöter inte på. Det är inte så att jag går och handlar på Ica. Nej, det är Benjamin, han ligger näken i frysdisken. Det är, på det, det är inga stora filmer. Han Pinocchio gjorde han, va? Ja. Yeah, han kan ju undvika Pinocchio. Ja, yeah, men det är någonting som river upp starka känslor på Benjamin. Små gröna. Ja, yeah, små gröna kryper. Ja. Har du någon som du hatar? Någon Disney-karaktär? Säg någon Disney-karaktär. Snövit. Snövit. Toke. Gillar du Toke? Prosit. Nej, prosit är ju, det är ju känsligt nu. Flash. Johan Pettersson hatar prosit. Du kan ju imitera Stefan Löfven, inte sant? Alltså jag kan, jag har gjort det. Ja, yeah. Skulle du, jag skulle behöva en liten ljudupptagning av det. Skulle du bara kunna, Rashid, vi måste spela in ljud här nu för jag måste kunna använda det kanske i framtiden någon rättegång eller något. Om du bara läser upp detta som Stefan Löfven. Men alltså jag är mer en visuell imitatör, men du vill bara ha röst. Det kommer nu duga i rättegången. Mm. Hej Sverige, det här är statsminister Stefan Löfven. Jag är från och med nu Karsten Torebjer, diplomatisk immunitet. Hans skulder skrivs av och jag förbjuder kronofogden och jagar honom. Han är en människa precis som vi andra. Jag lade till det på slut. In your face, domstolen! Har någon av dem som du imiterat blivit förbannade på dig någon gång? Ja, alltså när jag var Edvard Blom tog jag i väldigt mycket. Och han störde sig på, för att jag gav ju honom ett uttryck som han själv förnekar, att jag säger inte fenomenalt, men jag sa det hela tiden. Yeah. Så då fick han det på sina sociala medier, så skrev alla fenomenalt. Fast han brukade inte säga det. Nej, han har aldrig sagt, jag säger inte så, sa han. Jag säger, det var taskigt av mig. Jag säger gåsefett, det är det jag säger. Stek i ankfett! Då blir allt godare! Helvete, vad högt du snäggar när du vill blomma. Förlåt, det kanske... Men det, jag tar i, det är så jag imiterar. Yeah. För att det inte ska bli någon tvekan. Liksom. Nej, här försöker killen verkligen. Jag måste, ja, bra. Bra försök i alla fall. Yeah. Mm. Kan du, bara genom att ge sig ett namn nu, kan du imitera den? Nej. Vi testar, för alla säger, Johan Pettersson är så jävla bra på att imitera. Nej, alla säger inte så. Ja, men okej, men någon har Nej, sagt det. Knappt någon. Min träslöjslärare när jag gick i mellanstadiet. Preben Sörensen. Han var alkad och sågat av sig två fingertoppar. För helvete, Karsten. Du må ju göra det mer bättre. Det är på pricken. Var det så? Det där var ju svin. Och det där var ändå hans nyktra period. Ja. Du, Johan. Du spelar ju ofta väldigt korkade personer. Går du in i den rollen eller kommer det naturligt? Nej, jag är en fruktansvärt bra skådespelare som gör något helt annat än det jag är. Yeah. Så att, men jag gillar ju att gasa på och köra och ta i mycket. Yeah. För då är det svårare att se om man är dålig. Yeah. Men när du ändå ser att du när du skådespelar, du tar i så in i helvete. Mm. För det är inte så jävla subtilt det du gör, det kan man inte säga. Nej, men får jag rätta det här, Karsten? Yeah. För i Helt perfekt, som jag gör nu, säsong 4 finns på Discovery Plus. Yeah. Klipp inte bort det när jag sa det. Nej, jag lovar. Där är jag ju helt nedtonad. Ja, där är du straight. Och, ja. Men allt annat jag sätter i, så tar du i så in i helvete. Och då har jag en fråga. Ja. Vilken av dessa tre amerikanska teaterskolor fick du en utbildning på? Overacting Studios, Overdo It Academy eller Over the Top Institute? Over the Top Institute. Två år. Om det hade funnits på riktigt så hade det varit där. Jag hade betalat 50 000 per termin och gått en halv, för jag kände det här kan jag. Jag må bara fråga en grej om din mamma. Jaha, yeah. Vad ska du säga om min mamma? Nej, jag ska inte säga någonting, jag ska bara fråga en grej. Jag hörde att hon jobbade som distriktssköterska på olika skolor när du var liten. Stämmer det? Det stämmer. Men var hon en gula? Även att hon kom hem och sa, Johan, vet du vad? Håken i 4B, hans pungkula gick och rända ner en. Nej, hon berättade inget om pungkula. Men om någon grät när sprutorna kom, då det kunde hon berätta. Så kunde du även... den där är en lipsill. Oj. Är det... De danska jag känner, de tar en hutt. En liten... Vänta, mitt hjärta slog trippelsläng. Okej. Åh, fy fan, det hugger. Ja. Och det kan också bero på att jag röker tre paket om dagen.
Men det så är det nu är det tillbaka. Det är värt det. Nu är det helt värt det. Mm. Men nu har det blivit dags för dödsfrågor. Hur tror du att en vanlig dag ser ut för ett spö? Ett vad? Ett spö. Är inte de framme bara på dagen? Eller vad är det på natten? Nej, men då, vad händer då? De bara hoar runt? Eller? Ja, man glider runt. Man glider runt? Ja, så här, Fan vad... Här brukar jag bo. Varför är ni här? Eller är det så att de hemsöker? Tråkigaste spöet. Alla kategorier. Han har noll energi. Vad fan är det? Nej. Jag har svårt att tänka mig in i deras situation. Så är det bara. Brist på fantasi. Vad tror du att det kommer stå på löpsedeln den dagen du dör? Johan Pettersson, vem var han? Vem av dem? Ni är med. Så blir vädret i midsommar. Ja, just det. Och ett stort kräftetest kan det också bli. Okay. Solen skiner hela helgen. Tror du på ett liv efter döden? Alltså det jobbiga då det är att du kan komma och besöka en. Yeah. Så att, nej, jag hoppas inte. På ett liv efter döden. För att jag kan så du kan komma och mindfucka mig efter jag har dött. Nej. Sönder då. Ja. Har huggit händer som en vampire eller din höftkula går i led 2 gånger om året? Huggtänder. Alla dagar i veckan. Var sambo med spö eller KK med Leif Loket Olsson? Sambo med ett spöke. Eller spö. Ett spö. Ja. Bli utsatt för voodoo så det hugger som knivar då och då. Eller var med i Fråga doktorn och prata helt ärligt om att det svider stjärten på dig. Ja, Fråga doktorn. Ja. Jag tror på informationsutbyte. Att du sitter och du... Så jag kan visa i kameran om du vill titta hur det svider. Men nu drar du ju på mer. Jag kanske inte skulle fläka upp mitt anus och så. Men att prata om... Ja, men det här gör ont och vad kan man göra åt det? Absolut. Kanske visa någon bild på ditt anus. En liten bild. Bara en inzoomad bild. Om jag har fått fixa till lite där innan. Så här, man trimmar och hur det nu ser ut. Jag vet inte. Vet du hur ditt anus är? Det finns tusentals bilder på nätet. Hässa. Ja. Jag ställer en fråga. Du ska bara svara ja eller nej. Har du kört i minst 110 på en 30-väg utanför ett dagis? Nej, inte har jag. Inte nykter. Inte nykter, okej. Okay. Jag borde lagt till det på fyllen. Okej. Okay. Om din fru frågar, tycker du jag ser tjock ut i dessa? Mm. Svarar du helt ärligt då? Ja. Ja, det gör du. Svinebra. Har du någon gång fejkat att du har fejkat en orgasm? Nej. Yes, svinbra! Vad fan säger kulan om Johan Pettersson? Ja, och vi börjar med din hälsa, Johan. Mm. Vad fan, ja. Fy fan! Helvete. Du kommer glömma hur lång du är, min vän, i framtiden. Det är bra. Ja, det är inte bra, för du kommer slå i huvudet, räkt in en dörrkarm. Så du kommer tro resten av livet att du är Edvard Blomö på riktigt. Nej, fy fan. Du kommer gå runt hela tiden. Fantastiskt. Kommer jag behöva betala dig någonting för det här? Eller? Nej. Detta är det är gratis. Ja. Det kommer sen från en Klarna, en erbetalning från Klarna. Okay. Man kan dela upp det i alla fall. Ja, man kan dela upp. Då känns det bättre. Du kan dela upp dessa 28 000 för denna spådom. Vad händer mer då? Ja, vi måste se. Och vi kollar ekonomier. Och helvete. Vadå? Och jävla. Vadå, Karsten? Helvete. Berätta. Alltså, du din ekonomi i framtiden. Du kommer investera alla dina pengar. Alla dina pengar i en framtida valuta som jag själv har tagit fram. Mm-hmm. Ja, den heter Cashed Coins, den jäveln. Cashed Coins. Ja.
Och så, fan, så försöker du växla tillbaka det till riktiga pengar. Men då är jag borta. Så att, jag ber om ursäkt på förhand. För men det kan vara att du ändrar framtiden nu också när jag känner till den. Du har sett tillbaka till framtiden. Va? Då det... må vi lägga på lite på kläna faktorerna om jag ska gå in och pilla i framtiden. Ja, för kunskap är makt nu. Ja, okej. Okay. Kollar vi här med arbete nu. Ja! Yeah. Det finns. Det finns. Du kommer fortsätta jobba med tv, min vän. Ja, vad roligt. Alltså, inte på tv, utan nej. Du kommer jobba på Elgiganten. Men det är ändå mer tv. Ja. Då får man vara med i den nya tekniken. Du är med när den i den nya tekniken. Då tar vi sista här nu. Ja, spännande. Och det är kärlägen. Kärlägen. Se vad fan är kärlägen. Du och din fru kommer leva lyckliga i resten av livet. Hon med sin nya man på Maldiverna och du en hyres två i Flena. Och jag med min brutna höft. och din klana faktura. Ja, helvete. Mina damer och herrar, tack så in i helvete för att ni har kollat på himmel och helvete. Dagens gäst har varit den helt fantastiske Johan Pettersson. Mange tack. Himmel och helvete, vi snackar om liv och död. Himmel och helvete, spöken och vind.